Ingen vet vad som väntar. Ingen vet vad som hänt. Dansa och häng med. Sjung med oss mot mannen i rock och fest och färg i vår Frankenberg. Tjena, välkomna till bloggen idag. Ja, Jürgens heter jag och den här bloggen idag ska vi ha lite. Det blir mycket mat idag. Först fredag. Woohoo, swing. Och, ja, det betyder att ni kommer få lite resultat. Eller få se resultatet utav era bilder som ni har skickat in, frukostbilder. Är det någon som äter frukost? Är det bra bilder? Är det bra frukost? Tyck gärna till om frukosten och skriv gärna här nere. Ding, ding, ding. Om eran egen frukost. Om ni kanske inte äter någon frukost så tycker jag vet inte. Nytt uppdrag kommer på måndag. I slutet utav bloggen så kommer ni få bilderna som sagt. Ja, det kommer även handla mer om mat. Jag är lite hungrig. Eller jag var hungrig. Jag åkte hem till min mor och far och vi gjorde riktigt smarriga hamburgare. Alldeles egengjorda. Det kommer också alldeles strax klipp från det. Och där lurade min mamma att säga någonting. Riktigt hemskt. Så är det när man inte riktigt kan de här internettermerna. Då kan det gå fel. Och det kommer ni få höra. Men det var en sak till. Nästa vecka. Då smäller det. Eller då är det nämligen Battlefield 3 som släpps. Och jag och den här min polare eller arbetskamrat kan jag säga. På mitt jobb. Vi tänkte nämligen åka in till Stockholm City mitt i natten och vara med på release-partyt. Busa lite med dem där. Ja, oh, men fan, det här med hundar i multiplayer, det är fan coolt alltså. Va? Det är det. Men nu ska vi göra hamburgare. Så ses vi på söndag. Och imorgon så är det spelvlogg. Det blir epika spelvloggar. Swing! Specialhamburgare. Här ser vi vad dressingen kommer bestå av. Ska i där. Och sen på hamburgaren som mamma gör. Där. Hur tjock gurka ska det vara? Va? Det är bra. Skär dig så vi får se lite blod på filmen. Hur många ska du ha? Det är typ en på... Två max på varje liksom. Eller du, vi ska väl gradera dem innan vi lägger fram det. Ja. Vi ska ju gradera innan vi lägger fram. Gratinera. Du har jobbat på McDonald's. Ja. Du vet att det heter dress. Vad heter det? Dressa. Dressa eller montera. Montera. Mm. Du har jobbat på Televerket så du säger väl montera du då? Dressa heter det. Hörru, hur stor var din hörlura när du jobbade på Televerket? Det var som en vanlig sån här gammaldags telefonlur. Var det en lur alltså? Ja. Det är därför jag snöar så här. Den var så jävla tung. Nej, vi har inte tid med det där nu, Jörgen. Vi måste, annars så ropar jag på den där från Hell's Kitchen. Vad heter den? Gordon Ramsay. Ja, kommer den här. What the fuck? Vad är det här? Nej! Det är min fina dressing. Vadå nej? Du har ju cola här. Får man inte cola? Får man cola till? Jag kan inte. Vadå då? Nej, för det ska jag ha till fredagsgroggen. Det här är inga McDonald's-burgare. Här ska jag vara lite mer tryck. Va? Det här är inga McDonald's-burgare. Nej. Det här är lite mer tryck, så att säga. Lite mer tjock. Lite mer kärlek, så att säga. Känner du kärleken, ja? Tittar du där? Ser det bra ut där? Ja. Tycker du att det syns bra? Ja. Vad är det du ser då? Jag ser att du lägger dressing på hamburgerbröna. Och det är Jurga som gör det. Ja, men tittar på min blogg så det borde du veta. Idag är det hamburgare alla Jurgas på menyn.
Att lite bita, så jag undrar om jag ska ta lite mer. Va? Jaha, jag visste inte att man la allting i locket. Jag är inte så hemma på hamburgare, ja. Nu måste jag vända på dem här. Måste vända? Då går vi hit. Jättegulliga. Då får du säga det här goda, som man säger när det är gott. Milf. Milf? Mm. Vad är det? Det är som det är... Mm. Milf. Titta här, så säger du milf. Milf. Nom. Nej, milf. Milf. Vet du vad det betyder? Nej. Nej. Varför säger du så? Varför lurar du mig? I vårt fraggelberg.